Jag tolkar tystnaden som att ni är inkörda på behaviorismen och konstruktivismen nu och har en bild av, sen när ni själv ska instruera, att ja, men okej, det finns någon form av teori och man kan framför allt väga då olika lärandemål, om det är kunskap, förståelse eller färdighet som krävs. För just det där med olika lärandemål, det är ju någonting som man kommer tillbaka till nu när vi ska göra det liksom praktiska planeringen av själva undervisningen. Idag så, ja, som sagt, vi börjar med recap på första föreläsningen, vad det är vi behöver ha med oss. Sen ska vi idag prata om två stycken olika instrument för att planera en undervisning. Vi ska dels prata om en storyboard. Och sedan ska vi prata om lecture plan. Och så ska ni ska kunna efter föreläsningen skillnaden mellan de här två. Och sedan ska vi ju då gå in i en övning där ni kommer jobba i grupprum precis som sist. Och vi kommer att jobba med ankarspelet igen. Så att vi bygger upp det på samma tråd. Och då kommer jag göra så att jag kommer dela in er i fyra grupper. Två grupper jobbar med en storyboard. Två grupper jobbar med en lectureplan. Och sen så avslutar vi med att respektive grupp kort presenterar arbetet i gruppen för övriga. Och mot slutet så lyfter vi då det som ska hända ute på ÖMC och det som är er examinerande. Vad är då när vi pratar storyboard? Hela begreppet kommer egentligen från filmindustrin eller serietidningar. Alltså, tänk en comic strip liksom. Sex rutor, kort format. Det beskriver ett händelseförlopp som. Och så kan vi tänka som man har inom pedagogiken och det här, alltså importerat det här begreppet storyboard för att visualisera på ett övergripande nivå hur utbildningen hänger ihop. Man kan jobba med text, man kan jobba med bilder, men det handlar om att skapa manuset för själva undervisningen. Någonting som är väldigt viktigt, på engelskan kallar vi det constructive alignment. På svenska skulle vi prata om den röda tråden i utbildningen, men constructive alignment är ett mycket bättre ord. För det handlar om att de olika delarna i undervisningen ska hänga ihop. Från en tanke kring innehåll till läraktiviteter till examination. Och examinationen ska ju då utvärdera det som är den kompetensen i slutändan som jag egentligen är ute efter hos den som ska lära sig någonting. Och att det då hänger ihop och jackar i varandra så här. Det är det som är constructive alignment. Den här storyboarden är ju då ingen lektionsplan utan det är liksom kanske övergripande för ett moment eller en kurs. Jag ska visa ett exempel på en storyboard. Men den kan då, beroende på vad det är jag ska lära, se lite olika ut. Jag tog ett exempel taget från ett helt annat område, spel. Alltså de som jobbar med att bygga spel och konstruera spel. Vi har ju sådan undervisning på Chalmers också. De jobbar också med en storyboard. Konceptet är i princip detsamma. Pac-Man tror jag att de flesta känner till. Och man har någon form av starthändelse. Utifrån den starthändelsen kan olika saker hända. Och då går man vidare till nästa nivå och då kan någonting hända. Och sen så till slut så är spelet slut om man förlorar tre liv liksom. Det här är ju då en översikt över vad som ska hända eller kan hända i spelet. Därifrån börjar de ju sen programmera olika saker på detaljnivå, men de har liksom en översiktlig bild av vad som ska hända och var någonstans det ska sluta.
Man skulle kunna tänka sig en projektplan har samma syfte, fast den är uppbyggd på lite annorlunda sätt. Och ni kommer jobba med projektplaner i ert examensarbete. Jag ska visa då hur jag byggde upp min storyboard för det här momentet med pedagogik och instruktioner för denna kursen. Så nu avslöjar jag vad som ligger bakom. Så att nu får ni veta den riktiga sanningen. När jag jobbar med en storyboard med 6 delar och jag jobbar med de här rubrikerna. Om vi tar dem från vänster då, tid och omfattning. Ja, det är helt enkelt hur mycket tid jag har i kursen att jobba med. Det finns ju någon form av ramar i en kurs. Det är satt antingen till exempel att jag går en kurs och den är en vecka eller det är en helgkurs. Eller för er studenter så är det ju antalet poäng, och antalet poäng går ju omsätta i timmar. Det finns någon form av bestämd ram att förhålla sig till. Oavsett jag tycker om det eller inte, så är verkligheten. Jag har en viss budget av tid att förhålla mig till. Nästa rubrik som jag jobbar med är innehåll. Alltså, vad är det utbildningen ska innehålla för typ av moment eller för typ av aktiviteter? Det jobbar jag med i innehåll då. Alltså lite spåna, filosofera lite grann där. På aktivitet, då går jag in mer i detalj på vad är det för typ av aktiviteter som ska ske. De aktiviteterna behöver jag sen omsätta i en lektionsplan, en lecture plan. Och det är det vi kommer till efter storyboarden då. Så det som vi listar under aktivitet, det behöver vi göra en lecture plan på. Lärandemål, i och med att vi jobbar med den här typen av universitetsutbildning, så ska vi ha dem med. Och det är ju de lärandemålen som ni kommer att hitta i kurs-PM och när kursen presenteras på studentportalen. Och de är ju fastställda då. Så där kan jag som enskild lärare egentligen inte påverka lärandemålen. Det andra kan jag i stort sett påverka, men lärandemålen är fastslagna. Examination, och det är ju det här constructive alignment som jag pratar om, att allting ska hänga ihop och att då att examinationen bygger på innehåll, aktivitet och lärandemål, och sen så kommer examinationen så ses att det jackar i varandra, så jag inte börjar examinera någonting helt annat än det som övriga i utbildningsmomentet har innehållet. Och till sist, sista rubriken, så har jag målbild då. Och målbild, då är det ju den här kompetensen, färdigheten, kunskapen som den här personen som går utbildningen ska ha efter utbildningen. Man kan ju kanske tänka att det är samma sak som lärandemål, men det är inte riktigt det. Och jag kommer visa vad jag menar med det. Från vänster till höger, ja, man kan ju jobba med det här digitalt. Jag har valt att jobba på papper, eller i det här fallet whiteboard, för jag ska kunna sudda. För det finns ju att man kommer ju få ändra det här vart efter man jobbar med storyboard. Sudda ut, skriva dit nya saker och ändra. När jag börjar så börjar jag borta till höger. Och jag jobbar med målbilden. Vad är det personen ska kunna efteråt? Så att jag liksom sätter den stora ramen om vad är det man vill åstadkomma. Och vad vill jag att ni ska kunna efter det här instruktörsmomentet i den här kursen? Jo, jag vill att ni ska kunna vara handledare för blivande studenter ombord. När de har en arbetsuppgift som ska utföras som de inte riktigt kan, så ska ni kunna handleda dem i er framtida roll som befäl. Om ett år så kommer en stor del av er vara styrmän ute och ta emot studenter som då nu går i årskurs 2, som går i årskurs 3 nästa år. Och de kommer fråga er om massa saker som ni ska visa dem. Tänk på det. Och då gäller det att kunna göra det på ett så bra sätt som möjligt. En annan målbild är att ni ska kunna leda säkerhetsövningar.
För det förväntas av er i den rollen som juniorstyrman ombord. Vi har STCW-krav på de här delarna. De ska vi alltid uppfylla och det här är ju från behörighet. Så de finns ju alltid med i målbilden med våra STCW-krav. Och sen så har jag en målbild att skapa ett intresse för undervisning hos er. Att det här är skoj och att man kan göra det på många olika sätt och på så sätt också hitta ett sätt att undervisa som passar mig själv och min personlighet. För det är då det blir riktigt bra. Så jag börjar längst bort till höger helt enkelt. Sen börjar jag jobba med lärandemålen. Och lärandemålen då, det ska vi koppla någonstans till målbilden här. Och där har vi ju STCW som styr lärandemålen här. Och de har vi ju lagt in i kursen då. Och sen så har vi då egna lärandemål kring det här med planering av en övning. Att leda en övning då. Så då får man ju skriva ett sånt där fint lärandemål. Och då använder vi Bloom's taxonomi på samma sätt som vi gick igenom förra gången. Sen är det ju dags att börja titta då på vilken tid och omfattning har jag. Ja, det här är ungefär 1,5 poäng, det här momentet i den här kursen. 1,5 poäng är ungefär 40 timmar studenttid, alltså hur mycket tid ni förväntas lägga ner. Och vad vi pratar lärarledd undervisning så är det ungefär 15 timmar lärarledd undervisning som motsvarar 1,5 poäng. Man har någon form av sån här grund då att man tar 10 timmar per poäng ska vara lärarledd. Ungefär en tredjedel av den tiden som ni lägger ner. Och det kan vara i form av föreläsningar som vi har nu, men det kan också vara i form av övningar som man leder och handledning och den typen av aktivitet med inlämningsuppgifter. Sen börjar man då jobba med innehåll. Vad behöver man då för att nå den här målbilden, för att nå lärandemålen? Vad behöver själva utbildningen innehålla? Ja, jag tänkte att man behöver någon form av pedagogisk grund att jobba med. Man behöver någon form av pedagogisk praktik kring hur man lägger upp saker. Och sen så byggde vi lite grann vidare på det då, att inom grunden så behöver man veta lite grann om de olika pedagogiska teorierna. Och där finns ju ett helt landskap som vi såg sist, men ja, behaviorismen och Vygotskijs konstruktivism, det är någon form av centrala grundbegrepp som används i Sverige. Så att, och då koppla tillbaka på tiden. Nej, vi har ingen liksom 15 poäng grundläggande pedagogikkurs för lärarutbildningen, så vi begränsar i tid, så stoppar där helt enkelt. I praktiken, ja, vi kan ju lägga mycket tid på lektionsplan. Vi har en kort begränsad tid. Så att jag tänker att om jag visar 3 stycken exempel på lektionsplan. Då kommer det bli 4 exempel när vi sen kom till aktiviteten. Men grundtanken var 3 stycken exempel då. Och sen ska vi ha någon form av praktisk övning också då. För att målbilden är ju då att leda övningar. Det är ju ingenting, det är inte bara något man kan lära teorimässigt. Och då tänkte jag att man ska öva på att göra de här olika sakerna som finns med i att förbereda en lektion då. Och då pratar vi om storyboard och lektionsplan. Och då, sen hoppar jag då till examination. Och säga, okej, vad är det? Hur vet jag att ni har nått då? Lärandemålen, målbilden, lite grann med innehållet. Ja, ni ska då lämna in en lektionsplan. Då är det formatet, att det följer och har med de viktigaste rubrikerna. Vi ska utvärdera innehållet. Alltså det som ni faktiskt skriver och det ni tar fram. Och sen ska vi ha en reflektionsdel då, utvärdering där. Det är ju då tanken att efter genomförd lektion då, sen när ni väl har praktiserat er lektionsplan, så ska ni utvärdera och
eventuellt då förändra och förbättra er lektionsplan då, så får vi en hel sån cykel med plan, do, act, review. Och sen så ska ni då genomföra en eller flera lektioner då. Det blir examinationen i det här momentet. Och sist i storyboarden här kom vi då till det som blir läraktiviteter. Alltså de lektionerna som ska hållas då. Det var ganska självklart att det blev två stycken teoriföreläsningar. Den första om teori och den andra om praktik. Och övningsdelen. Så det så behöver vi ju då ämnen. Vi behöver handledare. Vi behöver presentera det här för er i läsvecka 1 så att ni kan börja jobba med övningen och lektionsplanen så att hinna tills att övningen ska genomföras. Vi behöver ha ett moment som heter feedback på lektionsplan, och det är ju handledaren som ansvarar för det då, så att det finns en loop i det här. Vi har tänkt att man behöver då titta, känna, prova konceptet. Så att ska man då hålla i till exempel livbåten, så bör vi få in en tid där ni har möjlighet att komma ut och prova, känna och testa. Alltså hålla en generalrepetition, en torrövning för er själva då innan årskurs 1-studenterna är där. Sen så har vi då den skarpa lektionen. Ja, då är det ju viktigt att vi har handledare som backup. Dels för att se och bedöma det ni gör, men också för att ansvara för säkerheten. För vi lägger inget ansvar på er för säkerheten runt kring det. Det ligger ju på då handledaren eller instruktören som är med er då. För det vi måste ligga på de arbetsmiljömässiga grejerna då. Och sen så tänkte jag att vi i slutet ska ha någon form av summering och seminarie. Det här kommer troligtvis bli ute på ÖMC i slutet på dagarna. Så att vi har en kort klassisk debriefing mellan oss anställda lärare och ni som instruktörer. Hur gick det idag? Vad gjorde vi bra? Vad gjorde vi dåligt? För det är då vi har det färskt i minnet. Det är uppe för diskussion om vi vill ha ett avslutande seminarium i slutet på kursen. Jag är öppen för det också om vi känner att vi vill ha det. Eller om ni känner att vi behöver det. Med det här så kände jag att det finns en röd tråd, ett sammanhang mellan de här olika delarna. Tidsomfattningen, ja, det blir ungefär de här aktiviteterna när man summerar timmarna. Lärandemålen hänger ihop med examinationen, och med högst troligt så kommer vi nå målbilden då. Det här är en storyboard. Vill ni så får ni jättegärna ställa frågor kring storyboard. Då går jag vidare på lektionsplaner då. Jag kommer visa på 4 stycken olika exempel. Och de är väldigt olika varandra, ska jag redan säga från första början. Och hur omfattande lektionsplan beror är helt och hållet på tiden för övningen, vad det är för ämne och vad det är för grad av kunskap som ska läras ut. Och givetvis då förkunskaper hos den som ska lära sig någonting. Vi börjar med ett exempel, och det är från Bystander Intervention Training. Nu ska vi se, då får jag nog byta skärm här. Den här observatörsingripande, det är det här materialet som vi kan gå in på tidsdistribution, instruktör då. Det är ju det här materialet som den gruppen som kommer att jobba med observatörsingripande kommer att ha. Formatet här för den här händelsen, det är att det är 60 minuter skarpt.
Det här är en modulutbildning som är framtagen för industrin och för högskolan och ska genomföras på sikt på alla basic safety-utbildningar. Den är framtagen utifrån att de som kommer att köra den här utbildningen är ute på de olika säkerhetscenterna, vanliga instruktörer vars huvudämne är livflotte, livbåt. Så att det är inte genusvetenskapsprofessorer som ska driva den här utbildningen. Det gjorde att när vi gick in och pratade lektionsplan det här så insåg vi att den måste vara väldigt strikt styrd. Den är styrd på minutnivå, den är styrd på exakt vad respektive PowerPoint-slide innehåller. Nu har jag inte sett HLR AED-utbildningsmaterialet, tyvärr. Jag vet att den gruppen är redan inne på det, men jag misstänker att det finns en liknande styrning i det ämnet. Har ni någon kommentar där ni som... Här har vi ju även då i den här lagt in en timekeeper just för att formatet och tiden är en sån kritisk faktor. Så att efter halva tiden när vi börjar med de praktiska övningsdelarna så har vi ett moment som kan utgå i värsta fall. Men det kan vara på 5 minuter, men man kan göra det kanske på 3 minuter och 2 minuter och bara ta en allmän dialog. Så att man har ett uppsamlingshit mitt inne i lektionsplanen för att verkligen kunna börja på minut 30 på de aktiva praktiska fallen som ska diskuteras och jobbas med. Så det är ett litet knep som jag kanske också vill förmedla till er. Och det har ni säkert märkt under de här 4 åren att det är sånt som vi lärare jobbar med bland sådana här liksom timekeeper-moment. Så har jag avslöjat den hemligheten. Så... Nu ska ni se lärarhandledning för Democracy 3. Det här handlar om att man ska använda kommersiella spel i undervisningen. Det här är ett koncept som är framtaget för att undervisa på samhällsvetenskap på universitetet. Eller det är tänkt att användas det här. Jag plockar fram det här som en inlämningsuppgift i en kurs i spelbaserat lärande som jag gick på universitetet. Det här är ju då att någon utvecklar ett koncept kring spelbaserat lärande som sen professorn i samhällsvetenskap eller statskunskap ska använda i sin kurs då. Så läraren ska kunna då sättas in i den här användningen då. Och då ser lärarhandledningen ut på ett helt annorlunda sätt. Det finns en stor introduktion till själva spelet. Det finns en rubrik som heter om spel i undervisning. Alltså vad finns det för fördelar, vad finns det för fallgropar i att använda kommersiella spel i undervisningen. Vad är syftet med att använda det här utbildningsmomentet? Tänk på att den här lärarhandledningen vänder sig då till typ professor i statskunskap. Man börjar liksom prata om att i de här spelen så finns det algoritmer som ligger bakom. Och vad kan man använda dem till då? I det här fallet så kan man ju då jobba med den här matematiken, påverkan som finns bakom själva spelet då. Man pratar om lärandemål, man delar upp lärandemål så som man gör i högskoleförordningen med kunskap och förståelse, färdighet och förmåga, värderingsförmåga och förhållningssätt då, de etiska perspektiven. Och då landar man oftast i diskussioner och reflektioner då. Och sen så har man en beskrivning av själva spelet, hur det funkar. Och det här är ju... för att läraren ska kunna liksom introducera det till studenterna så att de kommer igång och spelar. För tanken är ju då att studenten ska lägga ett antal timmar av kurstiden på att spela spelet och sen reflektera och dra slutsatser utifrån det. Det finns en analys av spelet. Det är egentligen en analys, men inte av spelet, men av det man vill representera. Alltså, om man använder det här så finns det olika karaktärer
Blir det här då karikatyrer av olika grupper? Vad medför det då in i undervisningen? Vi kan ju tänka oss hos oss att vi måste jobba med det här i simulatorer till exempel. Beroende på vilka typer av fartyg som kör, gör fel där ute. Man skulle kunna tänka sig att det bara skulle vara slitna gamla fartyg i simulatorn som uppträder regelvidrigt mot kolreg. Vad skulle det i så fall innebära? Vad skulle man då skapa för förkunskap eller dålig förkunskap hos er kring fartyg som inte är shipshape och nya liksom. Så det här måste man analysera så fort man använder framförallt då kommersiella produkter i sin undervisning då. Vad är det de egentligen representerar? Det är inte sagt att man inte kan använda det, men då kan man faktiskt reflektera och kanske vända på det och använda som ett diskussionsunderlag för lärande. Det här är ett mycket större moment. Det är ungefär 80 timmar för studenter, alltså ungefär 3 högskolepoäng, så att ungefär 2 veckor av studenttid lägger man på spelandet och då den här inlämningen som man ska examineras på sen. Här finns instruktioner till läraren att läraren bör lägga 20 timmar eget spelande minst då för att kunna guida studenterna rätt. Och sen finns det då lite licens hur man får tillgång till spel och allting sånt där. Det finns litteratur och så kommer examination och sen så kommer lite bakgrundsmaterial då kring att skriva akademiska tester och sådär. Så det här är ett exempel på en lektionsplan som är väldigt omfattande då. För det är ett stort ämne och ett stort tidsrymd. Det handlar om ett utbildningspaket som de har som heter egensäkerhet. Det som skiljer här nu då, att här har vi ju då ett utbildningspaket som är centralt framtaget som då ska vara exakt lika när det genomförs på många olika kursorter och kurstillfällen inom en organisation med personer som jobbar på ideell basis. Så det finns ju ingen formell ledningsstruktur. Det finns ingen formell arbetstid, eller i alla fall inget överflöd av arbetstid i någon form av linjeorganisation. Det ställer lite andra krav på en sån här utbildning då. De har ju då delat upp det i olika kapitel. Ja, målbeskrivning, det är kanske någonting vi känner igen, alltså vad ska vi åstadkomma? Syfte, men varför har vi den här utbildningen? Vi har kursmål, vi har en utbildningsplan. Vi har ett schema. Och på schema så här har vi det som vi normalt sett kallar tidsdisposition. Om vi jämför med bystander nu så är det ju några saker som ska undervisas i det här första teoriblocket. Det är satt till 60 minuter. Det är inte mer detaljerat än så. Det är inte inne på minutnivå utan det är blocket ska ha 60 minuter. Jag misstänker att det är deras lektionslängd när de kör. De kör heltimme och inte 45 minuter. Och så har de en lite övergripande block då som har ungefär tidsavsatt då för att passa in i ett lektionsschema. Däremot så är de väldigt detaljerade på man ska säga, innehållet i respektive läraktiviteter. Och så har de en lång tidsdiskussion. Sen så har de ju en rubrik som heter logistik. Jag skulle vilja kalla den material också. Och det är ju någonting som ni behöver ta med er som är ute på Öckerö i era lektionsplaneringar ska jag redan säga nu. Vad är det för material som ni behöver för att genomföra er övning? Och var finns den och var finns jag tillgång och vem kontrollerar den? Till exempel livbåten. Vem kontrollerar att livbåten finns på plats? Vem kontrollerar att motorn går att starta om det är det ni ska undervisa i? Bara som några exempel. Då. Så de har ett stort som är logistik då. Åtkomstrutiner, fokusmiddag, det svarar vi, det löser vi för er.
En beskrivning av material på lite mer. Det här skulle jag tolka som att det är PowerPoint-materialet, alltså det teoretiska materialet som man behöver, om det andra var det praktiska. Är förbrukningsmaterial, förbrukningsmaterial som man då behöver tillgodose, reparation och reserv. Då de har väldigt många olika så har de behov av att liksom bestämma personal, och då har de då olika kravprofiler på personal som behöver vara med under en utbildning då. Det här jobbar vi ju med i den här kursen också, fast det ansvarar vi huvudlärare i kursen för. Och så finns det en personallista, och sen finns det administration, alltså hur hanterar man efteråt både anmälan till kursen men också intyg och den delen dokumentation. Avvikelserapporter om någonting händer, det är sånt som ni inte behöver tänka på, men det är någonting som vi har med i våra kvalitetssystem på Chalmers hela tiden också, oavsett kurs då. Det finns ett säkerhetsblock då vi jobbar med saker och ting som potentiellt faktiskt kan orsaka skador. Och ifall en olycka händer, vad gör vi då? Och sedan så gör vi en riskanalys. Och riskanalys, det ska ni ha med er en lektionsplanering också. Och där blev lite extra år med covid. Men prata med er handledare, för mycket förtänkt redan. Men att ni ändå får med det i en lektionsplanering. Vad det gäller liksom fysisk utbildning eller utbildning. Alltså det här är ju taget från idrotten. Då de här exemplen. De finns allting från att jag på en servett rita ner tre stycken olika ord, eller rita en övning för de som spelar lagidrott, liksom hur inläggsövningen i fotboll ska gå till, var backarna ska stå och hur bollen ska röras och hur löpmönstret på olika spelare ska se ut. Det kan jag rita på en servett, och det bygger ju då på att de som jag tränar eller coachar i det här fallet är ju med i matchen, om man säger så. De har så extremt hög förkunskap. Så det behövs inte mer än att dra upp ett koncept, och sen så ska de som jag coachar själv utveckla det här och testa liksom. Och sen så tillsammans så utvärderar vi och bygger vidare. Tänk här på de här sista stegen då, när vi är långt upp på kunskapsskalan. Det här är en lektionsplan som bygger på Mostons principer om self-guided learning, som vi pratade lite kort om. Man sätter då liksom, sen här är att vi ska lära oss dubbelstakning på rullskidor, och förförståelsen här är att den stora delen, svårigheten är ju att hitta balansen när man står på rullskidor och få i stavarna rätt, för att få in ut så mycket som möjligt av den energin som den som åker rullskidor lägger ner då. Och enligt den här Moston-principen då så ska man jobba med frågor och be personer att testa, och som self-guided learning, den som ska lära sig någonting upptäcker själv svaret. Och det är som man som instruktör då egentligen är att man ser till att ha byggt upp den här stegen då. Och den är då väldigt styrd på frågor då. Man får börja med att fråga, var finns balanspunkten när de står så här? Och så svarar de, ja men då har du på skidorna, ja. Och sen sätter man liksom ner en stav, och så ber man dem liksom lägga lite tryck på stavarna, vad händer? Och sen så får de liksom jobba med vinkeln på staven, och så då kommer man se att det händer olika saker och sådär. Och när man då jobbat igenom sitt frågebatteri så ska de få testa på det här, och då åker man bredvid som coach och ger feedback helt enkelt. Så den är inte mer än en A4-sida, och den skulle kunna vara skriven på en servett. Det är också en lektionsplan.
Som en summering av de här lecture plans då, så har jag summerat huvudrubrikerna som finns i de här olika. Och tar vi bystander så handlar det egentligen bara om en time schedule och materialet, och det är den powerpointen som finns och lite inläsning. Det här rullskidspasset, introduktion, time med frågor och någon form av summary, igen, väldigt simpelt då. SSRS har byggt upp det med många fler rubriker för de har mycket mer att ta hänsyn till, och Democracy har ännu mer omfattande material då. Men det finns några saker som finns med överallt. Time schedule finns med överallt. Det är ju grunden i att planera en läraktivitet. Det finns i princip alltid med ett syfte eller en introduktion till det som ska göras. Det finns i bystander också, fast det ligger i lektionsmaterialet där. Så det finns inte i lektionsplanen. Det är också någonting som i princip alltid finns med. Det finns i princip alltid med också lärandemål. I bystander finns det inte, för det är faktiskt ingen krav på att man ska lära sig något, utan det är en introduktion till ett koncept. I rullskidspasset så finns det ju ett mål att den här personen som har signat upp från PT-lektion faktiskt ska lära sig åka skidor, så det är lite grann underförstått då. Och sen finns det någon form av avslutning då. Det skulle jag säga, det är grundelement som finns i alla lektionsplaner oavsett hur jag gör det.